3306 LR5305 LR5306. Vad säger uppgiften? Alla elever i en årskurs svarade på frågor om hur de kommer till skolan. Så här svarade de. Som ni ser här nu. Hur många cyklade? Titta om det här är 25 och sen 50. Och det måste vara 55, 60 är det ju. Så A är cirka 60. B, eller kanske 60 direkt, där skriver vi. 60 stycken. Skriver vi 60 där exakt. Jag tror det. Jag ser linjerna. Det blir 60 stycken då. B. Hur många elever går det i årskursen? Så har vi. Jag ser inte mycket linjerna. Jag ser att till fots är det 35. Cykla är det 60. Buss är det 50. Och sen 35 igen. Och sen 20. Så 70, 90, 140, 200 stycken. Och C. Hur många procent cyklade? Så har vi 60 som cyklade av 200. Förkortar vi med 2, förkortar vi med 2 så får vi 30 av 100. Som är 30%.